dagar, veckor och år. Klockan tickar och slår när den går. Om du en klocka har, kan du mäta hur lång tid något tar. En sekund, den rusar så fort. Det tickar till, sen har vi den gjort. En minut kan kännas lång, men ofta så går den med språng. När många minuter har flytt, blir tiden till något nytt. En timma blir det då, lilla visaren ett steg lyckats gå. Blir till dag. Dag och nätter ger oss veckan vi har. Sju dagar i en följd, ska det vara för att få vår vecka nöjd. När fyra veckor har gått, en månad har vi då fått. Månaderna går, 12 stycken blir till ett år. Tid innan man fyller år. Det känns som tiden då långsamt går. Men om man leker och har kul, sputtar tiden som om den var på jul. Det finns dagar, veckor och år. Klockan tickar och slår när den går. Om du en klocka har, kan du mäta hur lång tid något tar.